Premiär på The Theater I Göteborg. Jill Jonssons succéshow That's Life får högsta betyg och hyllas av både recensenter och publik. Det är en spektakulär Las Vegas-föreställning med 18 mannaband, ny cirkusartister och en riktig lyxshow med extra allt. Spelas fram till den 16 december på The Theater Gotia Towers. Köp dina biljetter nu på gill.se.